År 1921 infördes allmän läroplikt i Finland. Den för alla jämlika utbildningen har lagt grunden för vårt välfärdssamhälle. Nu är det dags för nästa steg. Läroplikten förlängs till 18 års ålder och utbildningen på andra stadiet blir kostnadsfri. Yrkesutbildningen eller gymnasiet ger ungdomarna de färdigheter de behöver för att bygga upp sin framtid. Låt oss se till att Finland förblir ett av världens mest kompetenta länder.